Söndag efter Alla helgons dag. Tänk, den här filmen, den hade vi. Men vi tror det i alla fall. Vi hade gjort den, tror vi, men vi hittar inte den. Så vi gör den nu istället. Alla själars dag kallas ju också söndag efter Alla helgons dag. Tänk så många olika ansikten som sorgen har. Man påminns om det där när man, som den här helgen, besöker kyrkogården. Det är ju ljus överallt, fladdrande lågor som uttrycker våra böner, saknad. Men nästan också faktiskt den avlidne själv. Som om ljusen ökade känslan av de dödas närvaro här och nu. Gravarna som vi passerar och där ljusen brinner, de är olika gamla. Några är flera generationer gamla. Kanske till och med så gamla att ingen nu levande någonsin mött dem för vilken man tänder ljus. Så är det naturligtvis. Andra gravar är nyare. Kanske är det första gången som ett ljus brinner på just på den där graven. Vart och ett av ljusen uttrycker sina unika känslor, sina tankar och sina minnen. Sin speciella saknad, sin speciella sorg. Lukas evangeliets 20 kapitel. Att de döda uppstår har också Mose visat istället om törnbusken. Där han kallar Herren för Abrahams Gud och Isaks Gud och Jakobs Gud. Gud är inte en Gud för döda utan för levande. Ty för honom är alla levande. Alla är vi uppståndelsens barn. Döden är horisonten, den är inte slutpunkten. Jag tänker på den där dikten som Minnie Louise Haskins skrev och som den lilla flickan Elisabeth, hon som sen blev drottning Elisabeth, gav sin pappa när han skulle tala till folket vid andra världskrigets utbrott. Dikten som lyder: och jag sa till mannen på tröskeln till det nya året: ge mig ett ljus att jag trygg må nalkas det okända. Och han svarade: gå in i mörkret och lägg din hand i Guds. Detta ska vara dig till större hjälp än ljus, dig tryggare än varje välkänd väg. Så jag fattade mod och sedan jag slutit min hand i Guds trädde jag orädd ut i natten. Och han ledde mig upp mot bergen och gryningsljuset i öster.